Jag tycker det har blivit väldigt bra. Det är ju en förmån att få plocka ihop från två trupper så som vi fick göra. Och mer eller mindre välja de spelare som vi vill ha kvar. Vad var det sportsliga målet som ni hade innan säsongen? Officiellt så var ju målet att vi skulle bli ett stabilt division 3-lag och finna formerna för det här samarbetet. Men internt inom laget så hade vi ett högre mål. Efter 16 spelade matcher i sydöstra Götalands division 3 ligger Myresjö Vetlanda trea i tabellen, 4 poäng från kvalplats till division 2. Men trots det är inte tränaren Matti Nilsson helt tillfreds med tabellplaceringen. Helt nöjda är vi inte. Vi tycker att vi har ett spel och ett spelarmaterial som vi borde kunna ligga minst en position högre upp. Publiken då? Nej, den har varit mycket svår att locka. Hemmamatcherna har under våren spelats på Vitalavallen i Vetlanda, men man har ändå haft lika mycket folk i snitt per match som Myresjö IF själva hade under förra säsongen. Det är en besvikelse som det. Vi hade hoppats att vi skulle kunna dubbla det i alla fall genom den här sammanslagningen. Jag har hetat länge att om man flyttar in fotbollen till Vetlanda så blir det mer publik, men så blev inte fallet under våren.